Så här är uppgift 232 i skjuts. Comptonspridning. Så här är Comptonspridning. Så det är spridning av fotoner och elektroner. Så man har en foton som man skickar på en elektron. Eller ofta är det tvärtom, men man kan skriva lite så här i alla fall. Så vi väljer elektronens initiala vilosystem som referenssystem. Och efteråt så kommer fotonen fara iväg åt något håll. Och elektronen kommer fara iväg åt något håll. Och det enda jag stoppar in här är att massan är känd hos elektronen. Vi kallar den bara m, för den enda massan i problemet. Vi vet att energin hos fotonen ges av HF, Plancks konstant gånger frekvensen. Sedan har vi den allmänna formeln för en fyrrörelsemängd. Så att fyrrörelsemängden hos fotonen före kollisionen med index alfa som går från 0, 1, 2, 3. Det ser ut så här, utan att anta någonting särskilt. Men här har vi antagit att 3 rörelsemängden är 0. Vi har valt det vilosystemet. Och så har vi skrivit upp samma sak här. Vi har sagt att elektronen har en energi efteråt. Vi kommer inte behöva veta vad den är, visar det sig. Så ser vi att fyrrörelsemängden är bevarad. Så elektronen efteråt ska vara samma som elektronen före plus fotonen före minus fotonen efteråt. Men vi har flyttat över den här härifrån till dit. Och tricket nu är att om vi tar rumtidskvadraten på bägge de här sidorna, då vet vi att det som står i vänsterledet är helt enkelt minus elektronmassan gånger ljusets hastighet i kvadrat. Så när vi tar det här så får vi kvadraterna på de här separat plus korstermerna. Men kvadraterna på dem separat för den första, kvadraten på det här separat är samma som det där. Så de här två kommer att ta ut sig. Men kvadraterna på de här är noll. För de är ljuslika. Så eftersom massan är noll kan man säga härifrån också så kommer rumtidskvadraten på det här är noll. Så vi får bara kvar korstermerna. Så vi har alltså P elektron före gånger P foton före. Vi har den där termen. Men nu måste vi skriva alfat först en gång där uppe och så en gång där nere som jag påpekar på pennan. Så det här är en rumtidsmultiplikation om man vill vara petig. Och vi har tre sådana här typer av termer. Så vi har också den gånger den. Så vi får minus PEF alfa P foton efter alfa. Och så har vi minus sista korstermen är den gången den. Så det är foton före och foton efter. Så har vi där alfa och så är det alfa nere. Så vi ser att vi kan direkt stryka det där. Och för att utföra de här rumtidsmultiplikationerna så vi bara titta vad vi har här. Så vi tar EF, den, gånger den. Och så ska vi ha ett minustecken för tidskomponenten. Så har vi två för att det är en korsterm i en sån här kvadrat. Så vi får två gånger minus MC, som var det där, gånger HF genom C. Det var den första. Och den hade ingen, för det här blir noll. D gånger D blir noll. Så det var allt för den här biten. Sen så har vi minus, det där minustecknet, så har vi två stycken korstermer EF gånger gamma E. Så då tittar vi efter här. EF är den där, gånger gamma E. Då blir det bara åter den här nollte biten som dyker upp. Så vi får minus MC HF prim genom C. Och den sista, då har vi två gånger den där. Så vi säger att vi har HF gånger HF prim genom C kvadrat. Det var den här biten. Så ska det vara ett minustecken eftersom det är tidskomponenten. Men så har vi plus de här två rörelsemängderna skalär multiplicerat med varandra. Så vi har P gamma gånger P gamma prim. Det här ska alltså vara lika med noll eftersom jag tagit ut de där två termerna. Så vi ser att nu är det här en ganska överkomlig ekvation. Vi kan förenkla ytterligare notera att det här är ju enligt formen för skalärprodukt i det här p gamma prim, det vill säga beloppen på rörelsemängderna före gånger beloppen efter, gånger kosinus av vinkeln mellan dem, som är den här vinkeln, mellan den ursprungliga strålriktningen och den här nya strålriktningen för fotonen. Men eftersom för en foton är ju massa noll, så för en foton har vi alltid att E är PC. Så det här är bara
HF genom C, HF prim genom C. Så vi säger att det förekommer både där och där. Så ett effektivt sätt att manipulera den här och dela allting med, vi delar hela den här med HF, HF prim. Och så kan vi ta och flytta över de här två till vänsterledet. Och så kan vi dela bort tvåorna på en gång här. Så vi får att MC, sen ska vi dela det där med HF, HF prim. Då får vi, ja, vi ser att C har tagit ut så här också. Så får vi att vi får bara ett genom HF prim där. Medan här får vi minus. Och den senare har tagit ut så där. Så vi får M 1 genom HF om vi delar med den här faktorn. Så vi har kvar C kvadrat där nere. Och så där uppe får vi 1 minus cos theta. Så ser att vi kan snygga till det här lite grann genom att gångra med också med H genom M. Så får vi det slutliga svaret att invers ges av H genom M C kvadrat gånger 1 minus cosinus av vinkeln. Och till exempel ser vi att om den får rakt ut så vinkeln är 0, så blir det här 0 och då skiljer sig frekvenserna inte. Men blir det någon vinkel så kommer frekvensen att ändras hos det inskickade och det utkommande ljuset. Och det är Compton-spridning.